musikälskare. Sen är det med att det är liksom, det är ju mitt jobb också att göra musik. Så att i det kom ju in det här med att kanske lite mer, många gånger lyssna på ett annat vis än en gemene man som inte har det som yrke. En akustgitarr, en elgitarr, en kontrabass. Så här ska musik låta. Men sen man lyssnar efter ljudbilder, produktion på ett annat vis. Som kan vara lite av en yrkesskada ibland. Viktigt att man hör rummet, att man hör nerven. Inte någonting man har plottrat på sen liksom. För mig är det vad musik handlar om. Att känna liksom närvaron. Bli berörd av närvaron. Så, vi försöker ta det liksom så här i hur vi kommer att jobba. Alltså hur vi, vilken ordning vi kommer att beta av låtar och så där, och testa. Mm. Men den jag tycker är bäst att börja med är Blått mot blått. Mm. Ja, det är 6 år sedan som förra skivan kom ut. Det är ganska lång tid mellan 2 skivor. Men det har varit en lång och svår process. Som till slut ledde fram till att jag ville gå in i studion och spela in den i skivan. Men branschen har blivit så oerhört fixerad vid de här snabba pengarna. Jag känner att jag inte har någonting med det här att göra. Jag passar inte in i den här världen. Alltså. Jag passar inte in i det här tänkandet med att liksom få ihop hits och man sätter på radion, är det samma jävla skit på alla kanaler alltså. Intro tycker jag är bra, är det inte det? Ska man behålla det? Just det här. Är det? Gillar man musik. Och då måste det som bli pålägg. Här är liksom som att E Street Band lirar fransk chanson i en källare. Jag vet inte vem som har sagt det, men det är en sån här, någon artist som sa att den roll man har som artist eller vad fan det är då. Kaka till kaffet tycker jag är bra. Nej, så här var det. En clown till kaffet. Det är ännu bättre. Man kommer in som en clown till kaffet. Tror inte ett enda ord, det är bluff, det är både lögn. Vad alla andra än tycker. Månen, himlen och dess stjärnor. Jag kommer ihåg en gång när jag skulle signera skivor i Göteborg. Någon gång 91 eller någon sån här sommar och spelar. Men då kommer jag ihåg, då var jag på med den där jävla hatten som jag hade då liksom. Och så ut och stålsätter sig. Och första 3-4 var man så här svettig och liksom så här, hej, tack. Så märker man att växte in i den där Lemark-rollen på något vis, va? Och blev Lemark. Det var liksom inte den rädde fransen som hade varit där 5 minuter innan. Och de på med hatten och så blev jag Lemark. Det var liksom som att man levde in sig i den här rollen. Så jag kan se ibland skådisar, tycker jag det syns ibland på. De, när man träffar dem privat, många. De är fortfarande skådisar, de är fortfarande någonstans i sin roll liksom, va? Och jag hamnade väl i det där att jag klev in i den där rollen när man gjorde, när jag gjorde tv eller vad sådär. Men redan en hit tillbaka ska jag säga. Så fortsätt längden. Ja, men då får vi en kontakt med publiken när man är i tv eller när man gör en tidningsintervju. För det första är en tidningsintervju är alldeles för vriden. Det är någon journalist som skriver ner och formar sen efter eget huvud vad hon eller han tycker intervjuobjektet ska stå för eller vad så att säga, va. Så det är ju ett filter man når någon sorts publik. Va? Bästa kontakten jag har med folk som lyssnar på mina plattor, det var sådana som ringer eller mejlar. Första intervjun man gör, eller ja, nu är det ju så jävla länge sedan, men när det var då?
Då blir det som att någon frågar, och hur tänkte du där, hur menar du med det och sådär va? Och så börjar man tänka efter och så säger man några grejer, så tänker man, det där var bra. Det där var jävligt fiffigt sagt, det lät jävligt smart, jävligt uttänkt. Och sen faller det liksom 100% sant, eller det vet inte jag själv heller liksom sådär va. Men sen så när efter ett antal intervjuer så kör man ju de där fraserna va. Och till slut så är man ju så less på hela den där charaden och sitta och... Då blir det som föreställning med ett manus när man kör samma svar hela tiden på den här svaren. Du vet, det känns ju när jag kom förra plattan då. Hur gammal var då? 39, 40 någonting va? Alltså det kändes ju, är det här ett jobb för en medelålders man att stå och hoppa och mima i tv? Det är ju sånt där man gör med hopprep och tennisrack framför spegeln när man är 6-7 år. Och då känner man sig så jävla puckad alltså. Stå och mima i tv och låtsas att var det svänger grabbar. Det är hemskt alltså. Det är ju förnedrande. Jag ser inget egenvärde i att medverka i tv eller vara med i tidningar eller gå på premiär eller någonting. För min egen skull. Jag tycker inte det är kul om jag ska vara helt där. Jag tycker inte det är dumt kul. Så jag skulle kunna skita i det, men då är det ju ändå så att ja, det finns väl ett intresse för människan bakom musiken och allt det där. Och jag är jävligt obekväm i den där situationen när man ska sminkas upp som något jävla rockokålik och sitta i myssoffan och låtsas vara naturlig. Jag blir stel som en pinne och får frånvarokänslor och torr i munnen och blir inget, det blir inte på riktigt. Då är det väl bättre att vi gör det så här. Yes. Här är det som jag tänkt som regel. Spela in live med sång och allting. Att man tänker akustiskt. Och det är okej om det läcker liksom. Läcka och prassla och förstärker för surra. Att man använder gamla instrument och mickar och effekter och sådär. Mark, titta! Vad kostar det så? 70 spännande. Du sa 700, sa du? Och vi spelar in allting. Alla klara? Mm-hmm. Rött, tack. Tryck på rött från första stund så att man inte... Någon uppvärmningstagning som blev skitbra men aldrig bandades. Och så hittar man inte tillbaka till det sen igen. Inga körer. Festen verkar vara över. Och sången ska vara väldigt torr. Låta torr i alla fall, låta väldigt upfront. Det är min tanke. Och så att vi ska mixa när vi har gjort låten. Så att man inte mixar som det brukar vara ett halvår efter man har spelat in låten, så ska man mixa och sådär. Vad tänkte vi på här då? Jag har ingen aning vad det där var för någonting. En sprucken gammal ask. Det är de små dogmareglerna som jag satt ihop här för. Som slaviskt ska följas, annars blir det böter. Ja, det är ett tufft jobb där, vår chef. Men jag tror att alla gillar min typ av humor. Ja, nu börjar det sjunka ihop hela tiden. Och sen så tänkte vi på hur det här... Jag gillar vurren i såsen. Vi kallar det för Wurst in seine eigene Sauce. Ja. En demo, det är en heminspelning som jag gör. Med enkel utrustning för att jag själv ska kunna höra hur låten blir. Och sen tar jag med mig den där lilla inspelningen och spelar upp för musikanten i studion. Så de också kan höra hur jag tänkt att låten ska vara. Ibland är det väldigt färdigt på demon. Ibland så är det väldigt oklart hur... Men det är ändå en sorts skiss kan vi säga för hur låten ska vara. Får jag spela den en gång till? Mm. Bara för min egen security. Ursäkta mig, alltså. Jag är jätteledsen när jag sabbar stämningen på det här viset. Men det är så viktigt för mig, den här låten alltså. För mig är den så här, den jag gillar bäst av alla. Det har varit 5 jävliga år alltså. Och ett tag... Det börjar egentligen när jag gav ut Nybrorsväg. Att jag kände, att jag märkte att jag kände av, kände mig jävligt obekväm i vissa situationer.
Och det skulle, jag skulle liksom sjunga i tv. Grund, då kör man ju singback, körde vi, va? Så att instrument och allt var inspelat färdigt på tape och jag skulle sjunga till det. Och det är inget, det är piece of cake egentligen. Men jag märkte liksom hur jag fick så här LP-skivor under armarna liksom så här, va? Innan jag skulle in och göra det här, va? Och fick ta om. För jag liksom dabba mig och tappa orden och såna grejer, va? Och bli illröd i ansiktet och så här. Så det börjar redan där, alltså, den här grejen. Och det är väl en lång process liksom, som att ja, att det allt i ens förflutna hinner i kappen på något vis, va? Man kommer till en punkt där det liksom inte, det går inte liksom att fejka längre på något vis. Det finns liksom ett tänkt arv som jag tror vi ska hålla oss till. Alltså vad man kommer in och vad man går ut och så. Väntar på att livet ska kyssa dig på kinden. Ja, det kysste just i kinden. Och det jag gick igenom och fortfarande liksom känner jag också, men det var ju det här med att någon sorts förlamande rädsla och ångest som gjorde att jag inte liksom fixade att träffa folk och inga middagar eller sånt där, eller gå på fester, för det blev bara, det bara knöt sig. Och då ska man inte ens tänka på att liksom stå på scen eller göra tv-program eller... Som en rostig gammal gloria. Men det är bra. Alltså jag övervägde väl ifall det var slut, för jag skulle lägga av helt och hållet. Vi steker klockversen, så det är 8 verser och så slutar vi. Ligga bom. Ligga bom. Ligga bom. Italienska. Du kan göra bommet också. Ligga bom och bom. Så, och du gör mentorkraft. Det blev liksom ingenting gjort under de här åren. Eller första tiden där efter förra skivan. 97, 98, 99. Jag skrev ingenting. Mer än lite låtar för andra. Sådär. Och jag hade inte lust att skriva heller. Det tog emot. Alltså, så jag kände verkligen nej. Varför? Och varför jag? Det finns ju jävligt massa begåvade låtskrivare där ute som jag, även svenska, så tycker fan hon gör det lika bra liksom, gör det bättre, och fan ska jag skriva en låt för? Förutom naturligtvis att förr eller senare så måste man stå där. Det är ju också en grej liksom, att det är, så jag kom fram till sen att det är faktiskt mitt levebröd det här. Det är ju det här jag kan. Jag har ingen utbildning, jag har 3 år på gymnasiet. Jag vet inte varför det är nerverande. Det här ska alltså bara, det du ska göra är en klocka. Alltså, du ska lira en... Vad heter det? Speldosa hela tiden. Mm, okej. Och då var det ju en kompis, Gomes, som sa att låna mitt kontor här på de och de dagarna, de och de timmarna. Låg in i stan. Sitter ostört och skriver och så här. Hur kommer det igång? Tveka länge. Till slut så okej då. Jag tror aldrig du kommer att kunna spela med eller sjunga med den gitarren där. Jag är ju ett proffs, för fan. Alltså, jag har varit i branschen sen du fan gick i blöjor. Du kan få en kanal till om du vill. Vi bara gör ett test en gång bara. Vi gör ett test! Alltså, det är alltid bra att åka någonstans, sätta sig och sätta igång. Där det inte finns någonting att göra liksom. Det inte finns någon, några distraktionsmoment. Och. Så det här satt ju med det här. Kala kontoret och försökte sätta igång allt upp. Och då tänkte jag, vad fan ska jag skriva? Den 9:e klockan ljuder inte, utan det är 8 verser. Och sen på istället oföra 9 och så kör man bara på med en krackelerad mask. Då var jag berättade någonting. Var sådär. Ja, om Martin... Förlåt, Trashman. Om Trashman rullar så får vi gärna... Rollen. Så en idé jag fick, det var liksom att på något vis... Jag läste en bok där... Bara när man mår så jävla krattigt, när man är så här i det bråddjupet, då tar man alla jävla halmstrån som står till buds. Alltså. Gurus och norska idrottspsykologer och allting. Även om man till syvende och sist inser att enda hjälp man kan få är
från sig själv. Kom tvätta bort allt smink. Rull. Man känner igen saker och man känner någon sorts helande effekt av att vetskapen att livet kan fungera. Man får leva med saker och ting och sen försöka ta itu med andra. Och det var lite tanken med vilken typ av låt det är. När jag satte igång då 2000 på våren där och skriva igen. Så att det uppdraget gav mig själv var att försöka skriva låtar som på något vis, på olika vis kunde beskriva det här. Dels som någon sorts sånger som kunde fungera som för mig själv när jag skrev dem som någon sorts läkesånger. Man sjunger till du eller skriver en sång till ett du som egentligen är jag. Ett försök att liksom få någon röst i sig att säga att så här är det, det kommer att gå bra om du gör sig eller sådär. För att försöka förklara för mig själv. Och sen också kanske bara vissa låtar som försökte måla upp någon sorts skärseld som det handlar om. Fast de blir inget bra sen, för de känns liksom övertydliga och alldeles för överbelastade med ord och sådär. Kom tvätta bort allt smink, ditt läppstift och mascara. Det finns ingenting som du behöver låtsas vara. Så låt ridån gå ner och säg sen vad du ser. Det är du. Du väntar på att livet ska kyssa dig på kinden. Och det kysste just din kind. Eller var det kanske vinden? Det märkte inte du. Ja, vad var du i detta nu? Du äger någonting du inte vet du har. Kanske just det som gör dig underbar. Som när du blottar dina sår. Så jag kan älska och förstå att du är bra. Små fläckar på din hud. Ett vilset ögonkast. Något bräckligt i din blick. Som om någonting i dig just brast. Allt det du tror är fel. Gör dig mänsklig, gör dig hel. Gör dig bra. Om du ser tillbaks och tänker att du gjort så gott du kan. Om du letar efter nyckeln du redan håller i din hand. Så ångra ingenting. Aldrig någonsin någonting. Perfekt på något vis. Du bär din livs
gammal gloria. Men du är bra. Vad har du att förlora? Vad är det du tar i försvar? När du räknat dina dagar är allt du lämnar kvar en sprucken gammal ask med en krackelerad mask. Var igång och skrev, då kände jag att jag mådde bättre. Det är kul när man kommer igång, liksom. Så fläckar på din huvud varenda gång, alltså för kort bra. Ett vilset ögonkast. Något bräckligt i din blick. Jag skriver för andra då. Sven-Ingvars och lite olika artister. Under de här åren inte gjort någonting. Men det är inte riktigt samma sak, för då kan man... Jag vet inte varför. Egentligen borde det inte vara någon skillnad, men det... Jag vet inte om jag ställer andra krav på mig själv när jag själv ska framföra det, eller... Jag vet faktiskt inte. Det måste ju vara så, alltså. Att jag tycker att... Och det är inget bra egentligen att göra. Om jag tycker att jag måste ha någon sorts speciella krav på det jag själv gör för egen del. Innan jag gjorde en platta som en större publik hittade till. Då. Men det är ingen som får sådana chanser idag att ge ut 4 album. 4 dyra inspelade album som inte bara floppar utan liksom begravs innan de kommer ut. Man sålde ju så här, det var ju 900 ex. Det var bättre att göra en kassett och kopiera och dela ut till de som ville ha. Försöka sälja det. Men det var ju, och lite grann var det så att jag fick göra mina misstag offentligt, men idag får jag inte det, utan det ska vara en storsäljare från början, annars är det bara att skita i det. Kommer inte ihåg texten. Jag tror mycket har det blivit, att dels har det blivit kortsiktigt, sen så dras mycket folk till den här branschen som säkert hellre skulle, eller bättre skulle platsa i reklambranschen, tror jag, någonstans. Jag tror att det finns ett enormt behov av musik som är gjort på riktigt, som liksom är, alltså inte är så här gott köps uttänkt i förväg musik, vad som kan gå hem liksom sådär. Och som är, som kan ha en liksom seriös tung sida så här. Tonarten är fel på den här. Det skulle det, men det är för att jag kan bara spela den i C, alltså. Jag skulle behöva sänka den till, tror, A du. När jag får idéer så brukar jag skriva upp på lappar vad jag har till hands. Liksom. Det kan vara baksidan av ett kvitto eller vad som helst. Med, om det kommer någon idé på någon typ av låt eller någon bra rader eller någonting som kan användas som låter som en titel eller sånt där. Det har hänt att låtar har börjat som en titel bara. Utan att veta vad det betyder och vad det står för. Men titeln var så bra så jag måste använda det. Jag ljög för mig själv med sån uppriktighet. Man brukar krafsa ner över någonting och så hamnar det här i den här lådan. Numera är den inte svart, men grå. Lägger ner allting i den här lådan. Det är liksom själva låtskrivarkittet. Jag lägger ner idén i så här och sen så... Ibland så är den här till hand så kan jag spela in.
Eftersom jag inte skriver noter så måste jag liksom spara idéerna på något vis. För jag, tyvärr är denna gamla hjärna så svampig. Så jag får liksom pedagogiskt instruera mig själv hur det var jag tänkte så jag ska komma ihåg det sen när jag ska... Ibland kan det gå rätt lång tid mellan att idén har fötts tills att jag skriver själva låten och gör den färdig sådär. Nu var den här låten som helande händer som... Jag skrev den förra veckan. Jag tänkte väl ha med mig någonting som man kan öppna upp för i studion som inte känns så här färdigt från början. Utan när jag kör en text så får vi se hur det blir. Det kan bli rätt intressant att få se vad som händer. Den började liksom att jag satt på den här tramporgen och pumpa och testa olika ackord och ville hitta någon melodisängare sjunga. Så kom det helande händer rätt snart. Shit. I dina helande händer tar min tid. Men det är ju som med låtskrivande också. För många som inte håller på med det så finns det något sånt magiskt skimmer och något så här lite övernaturligt över det där på något vis, va? Och sen är det väldigt många, många låtskrivare som gör allt för att hålla den bilden vid liv också. Och så vart det. Och Micke, eftersom Jesper inte kantar längre så blir din roll alltså att spela den gitarr som jag borde kunnat spela om jag hade varit gitarrist. Det är ju aldrig så att man skriver en låt, vaknar mitt i natten och bara skriver en låt. Eller Keith Richard att sätter ut mina antenn, låtarna finns där, det bara hämt och hem dem. Så kan man naturligtvis tolka det, men så har jag aldrig känt. Ja visst, det där är coolare. Ja visst. Annars är det möjligt att om det liksom... Du får fortfarande en kantorsroll i refrängerna. Ja, fast kanske inte lika bred. Alltså, utan jag tycker det har varit en massa jobb, men kul jobb. De här stunderna av genialitet har kommit. Och de är ju inte något annat än egentligen att man lyckas hitta lösningar och formuleringar och som man inte riktigt var förberedd på att man hade. Associationsbanorna går så här och så plötsligt hamnar man någonstans. Ja, nu kommer jag på det där. Fantastiskt. Det är så det är, liksom. Idéerna kan ju komma ja, då ska vi se när som helst. Idéer till ett uppslag till en låt, va? Men att sen göra den färdiga låten när man säger att det är en massa verser. Och det är ju liksom ett knep och knåp. Alltså en lite korsordslösning sådär, va? Behöver ett ord på två stavelser som betyder smärta. Ah! Smärta. Smärta. Bra. Jag blev döpt av en galen präst som kom upp ur vattnet på en bäckahäst. Saknaden blev mitt mellannamn. Jag gavs ett trollspö i min vänstra hand. Jag tror att de här grejerna som man gör, man tycker man är duktig liksom att få till en jävligt bra metafor eller någonting som känns... oanvänt och är nytt i munnen så här man ska sjunga det. Behöver inte vara speciellt bra egentligen. Då blir de här darlings som man egentligen ska döda på något vis. Va? Man tycker det blir smart, va? Och det är smart tycker jag. Det, smart är liksom är antitesen till det jag tycker man ska försöka göra när man gör sånger. Alltså. Mer och mer man håller på så kommer man ju fram till att in på benet, alltså bara raka bort allt kött och fläsk och låt det vara bara så naket som möjligt. Med rädslan som en skölda på sliv utan ursäkter eller alibi. Även om man tycker att vad rimmar på det? Han landar, ja visst då får det bli och kommer till ett land. Och, så ändå i ordval och allt det där så blir det någonting som man inte riktigt är medveten om när man skriver det. Som är bra ändå alltså. Och kan vara många gånger bättre än det där man sitter och verkar fram. Nu ska man göra den stora fresken här liksom. Mitt liv. Och så blir det liksom en tummet upp kvar och alltihop ändå som man tycker att fan, det här som var så bra innan jag skrev det. Det är liksom bara skit när det är klart alltihop. Ge mig fri.
dina helande händer. Det gäller att frigöra sig från det här och bara vara fri och tycka att det är kul. Skriva skitlåtar ibland. Alltså skitlåtar. Enkla, men som har den där bäringen i alla fall. Upptäcker man efter ett tag liksom sådär. Att fan, det här var ju faktiskt ganska close to home. Och nu har jag varit som en debutant än. Jag har haft 6 år på mig att skriva låtar. Som ger mening åt varje viskat ord, åt varje vaken natt, åt varje andetag. Nu för tiden har det tar det lite längre tid när jag skriver låtar. Och jag vet inte varför. Kanske är för att jag vill ha det så. För det kan vara att en låt ligger uppe här i kanske 2 dagar och hålls på med. Men förr, och även inför den här plattan, så har jag liksom skrivit på, ja, det ska vara i en stöt liksom allting på något vis, va. Sen kan man gå in och ändra lite sådär. Man ska ha en låt klar på 4-5 timmar i alla fall, va. För att då är man inne i själva det tänket som är, som, ja, som låten består av, eller som tankevärlden som förhoppningsvis finns. Dina helande. Jag tror att de valen man gör sådär med maggropen spontant, det oftast blir de bästa grejerna. Det är ungefär som den här tanken på att vi spelar in live. Det som blir liksom sådär. Jag tror att det blir bäst så. Det är min erfarenhet i alla fall. En del låtar tycker jag, sådana här Mellan dig och mig som var singel när det var 90-91, tycker jag är bedrövligt dålig nu. Texten är okej, men arrangemanget är så jävla trist alltså. Det var ju mycket då att man gick på den här grejen med att man skulle ha så här samplade trummor och trummaskiner och grejer. Den skulle säkert låta mycket bättre akustiskt än den version som finns ute, tror jag. Om man tog ner den med. Jag kan inte viska mycket högre än så här. Jag kan inte visa dig mer tydligt än så här. Så om du inte hör mig nu, om du inte kan förstå, får du aldrig någonsin veta alla sång som jag sparat. Tänkte viska i ditt öre, bara tillfället dök upp. Mellan dig och mig, bara dig och mig. Kanske bättre att göra än så, än den här hysteriska. Men det var så det var då. Då tänkte man att det där blir ball. Hela titeln. Vad är det för format på kuppen? Eller vad är det? Singel heter det. Ja, just det. Förlåt, det är så härligt. Plötsligt känner man sig som 80. Jag producerar Eldkvarns skivar och Limbo. Och även när vi gjorde den här hyllningsskivan till Plura, då kände jag att när jag var i studion, då blir man disciplinerad. Då är jag disciplinerad så in i helskottan. Oerhört väl förberedd och just eftersom jag, det är tråkigt annars att vara i en studio. Man har liksom inget där att göra om man inte jobbar, tycker jag. Eller spelar in, eller ska man bara sitta och hänga och dricka kaffe och snacka skit, kan man lika gärna vara annanstans. Fredagen jobbar vi, 2 låtar. Igår söndag var det halvdag. Så satte vi en låt och idag har vi satt 2 låtar. Och då började vi ändå, hade vi sovmorgon. Så blir det 7 låtar. Satte på en dryg helg. Det går med resefart alltså. Jag hade aldrig varit med om någon liknande. Det är så bra gäng också.
Det är så kul också med folk som man kan... Man behöver inte ta det här så jävla allvarligt när man spelar igen. Den här känns lite mer så här, den är lite... Ja, vad fan. Ja, den, det är en partyplatta. Sen, sen har jag hittat på såna här gamla plattor, du vet de här gamla Columbia, när de hade en, innan liksom, det är 50-tals Columbia, sen kommer det här... Det är faktiskt bara musik, det är kul. Även om det låter som kan vara allvarligt, så är det kul att på. Man måste kunna garva och driva med varandra och latcha in mellan tagningarna. Jag tycker det är ett kanongäng för det här. Det är liksom ingen svår stil på något. Trashman 9. Ja, det såg jag. Det var skitbra. Och Demon Rick. Det är så tillräckligt duktiga, eller så fantastiskt duktiga musiker som vet att de behöver inte glänsa. De nöjer sig med att spela två toner i en låt. Men det är två bra toner. Det har gått jävligt bra. Oerhört bra. So far. Ta i trä. Min ungerska kollega och... När man väl är i studion och jobbar, då hinner man inte tänka efter hela tiden, utan det händer bara saker. Man spelar in och ja, det är jättebra. Man kan ibland förföras av stunden sådär. Alla tycker toppen, toppen. Och så tycker man själv, ja, det kanske är toppen. Så kommer man hem och, ja, det är nog toppen. Sen tar det någon vecka eller två innan man hör att, ja, men vänta nu. Vad var det jag egentligen ville göra? Så det är rätt bra att ha två pass så man får lite distans på vad man håller på med. Fast den här gången gick det så vansinnigt fort och blev så väldigt mycket material i det första passet. Så vi hade ju klarat oss med det egentligen. Men jag kände att jag ville ha ett pass till. Och nu är det egentligen bara två låtar vi ska spela in. Jag måste säga till Martin, stäng av en sekund. Det är så jävla skumt här. När jag sätter på reverbet med min sång så kommer det och går. Men skit i det, jag kör utan. Det var jävligt märkligt. Men vi kör i alla fall. Glappkontakt. Bandet går och kör vi. Förut.
Jag önskar jag kunde känna som jag gjort en gång när livet bedövar mig. Vart har man förstånd? Jag ropar ut ditt namn och sträcker ut min famn så långt mina armar räcker. Vi har följt det här Dogma-konceptet faktiskt, hela skivan. Spelat in live, alla tillsammans, även sången. Vi har inte dubbat någonting. Ja, vi lappade faktiskt, lagade på sången på Så långt mina armar räcker. För att det var en så bra tagning, sången var så bra. Men det var något eller några ställen som jag kände att det här vill jag gå in och lappa. I och med att jag stod i ett eget litet, en liten glugg där, man kunde stänga dörrarna till det, så gick det faktiskt att lappa där. Det var några fraser som jag liksom gick in och sjöng om efteråt. Så långt mina armar räcker. Men jag kan få göra lalala bara där. Det är sällan jag har suttit och spelat egna outgivna låtar så mycket som jag gjort den här gången. Och spelat upp för andra så här också. Jag är stolt över det, tycker det är jättebra. Hur högt måste jag ropa? Hur måste jag ropa? Jo, men det gjorde de också. Jo, det är bra. Och det får täcka. Orkar du titta i kameran på en här bara? Jag tycker inte man ska slösa massa pengar på att åka iväg till liksom... Lysande? Nordnorge eller... Kuba eller någonstans för att plåta ett skivomslag. Det finns ju jävligt bra miljöer i ens närhet. Som liksom också dessutom är mer relaterade till den man är och det man gör. Det är den! Ah! Det här blir bilden. Efter ett visst antal intervjuer så är det klart att jag har bara ett svar på varje given fråga. Oftast är det samma frågor som ställs. Till slut så känns det som att är det här mitt liv? Vad är det du pratar om? Har jag varit med om det här jag pratar om? Eller är det ett manus jag går efter? Och det vi har pratat om under det här året, det är ju det som alla återkommer till i alla intervjuer. Som, det tar på krafterna, framförallt att slita ut sig i tidningen. Man inte gillar det liksom. Vad psyk Peter med... Det är samma som naken Janne. Kommer du höra den första vi gjorde igår? Ja. Jag glömde bort hur fan han var. Vi hade med två låtar igår. Jajamän. Du behöver inte läsa allting. Så ser jag ut och det är så jävla kul. Fortfarande en dubbelhaka. Jag trodde jag skulle lyckas banta bort den där under det här året. Jag har nog inte velat erkänna det, men tror att jag har haft och kanske har fortfarande. Någon eller några som jag har skrivit för att få godkänt av och få bli... Varför annars blir jag så lycklig när jag kommer på någon lösning som gör att en låt blir färdig? Wow, vad fick jag det här ifrån? Fantastiska det. Faller det som center eller faller det... Ja, det är nog ingen tänkt publik, det är det inte. Några, någon osynlig jury som representerar någonting annat. Som ska godkänna mig. Det finns liksom inslag av skuld, hämnd och bekräftelse i det sättet att skriva låtar. Och sen då för några år sedan kom jag till en punkt när jag kände att jag måste göra mig fri från den här typen av längtan efter att få klappen på huvudet.
blir bara som en ond cirkel till slut. Sen så får Christer använda en hand till och bryta den fot i det här det sista refrängen. Och det är ju alltid kul att höra att den låter bra naturligtvis från folk. Men då för 10 år sedan var det mer... Det var mer än en längtan. Det var ett... Det var som någon sorts... alkoholism efter att få bekräftelse. Ifrån massa olika håll. Folk som jag på något vis i min... Här uppe hade satt upp på någon sorts piedestal. Vad jag har gjort är att jag stämt gitarren i ett D-dur och sen... Jag försökte skita i det där när jag har skrivit sista åren. Det jag har gjort nu speciellt. Bara skriva mer för att se vad det blir. Ha kul och testa. Och våga liksom vara larvig och pretentiös och skriva pekoral om det blir det. Och, ja, du vet. Inte ha den här spärrarna på det vis. Snart kilas ljuset stilla. Jag tror att det finns hos alla som utsätter sig för att uppträda inför en publik. Så finns det naturligtvis i olika grad något mått av en önskan om att bli älskad eller få en klapp på huvudet och få höra att man duger till. Va? Och sen kan man ju liksom säga i intervjuer att jag har något väldigt viktigt att säga. Och det är viktigt att jag når ut. Bullshit, det är inte alls det handlar om från början. Jag tror inte om varken Dylan eller jag. Definitivt inte Dylan och Lennon. Det är ju så här typiska exempel på folk med ett enormt bekräftelsebehov. Kanon. Ja, men det är en skitbra idé. Det är en jävligt bra idé. Ja, men nu ser man ju den här Fame Factory och docusoper och så här, vad människor kan göra för att få den där klappen på huvudet. Vad heter den tonen då? Se. Se blir det. Och det här kändisskap och allt vad det är för någonting. Och så om det är någon nyckel till att hitta hem till mamma och pappa. Det är ju viktigt med bas. Ska du snacka om en? Så här. Lär pappa pippa. Hur släpper du den? Bygg den. Jag tycker den här kändisskapen, det har kommit de sista 15 åren. Har det här accelererat. Jag tror inte det är hälsosamt alltså. Måste du göra det snabbare? Det ska inte vara så snabbt. Du måste smyka upp. Mycket av det som finns i botten av det här bekräftelsebehovet var ju en bra drivkraft för att vilja lyckas och vilja bli popstjärna eller någonting. Va? Det började ju tidigt, alltså, från det jag stod på balkongen på Stavrättsgatan i Trollhättan och sjöng för grannarna på någon plastgitarr. Det... Sen fortsätter det bara. Jag tycker jag låter fräckt på den formen. Jag sprang omkring och gastade och skrek och var egentligen en jävligt otrevlig typ att göra med, på ett vis. Men samtidigt är det ju häftigt med sådana människor som har en sorts vision och som kan dra med sig andra och sådär. Ja, det är ett sorts självförtroende, även om det här, i det här fallet då, har jag förstått, var ganska ihåligt, eller snarare vad som är själv bara så här. Genialiskt pianolivare, alltså, alla kompionerna. Kan vi låta det vara rätt in i den här låten, va? Jag tänkte det. Ja. Just det här kändisskapet kanske inte var... För det fanns inte den kulturen på det viset som det finns idag, det var inte det viktigaste. Alltså jag kanske ljuger här också, för att det var klart att man satt och drömde om att få stå på Madison Square Garden och sen åka hem till Trollhättan i en limousin och alla skulle stå och kasta rosenblad efter Kungsgatan när man åkte fram. Så det fanns det där också. Ja, som svar på frågan vad som skiljer mig mot om docusopa-deltagare, det är nog inte så mycket. Du ska inte oroa dig för det. Så lyssna. Snart kilas ljuset. Alla hajar är stannar på trean där, ja. Mm. Det är alltså bara sista bryggan. Allra sista bryggan stannar vi på trean. Det rullar som fan! Jag tror att självförtroende är någonting som bottnar i en själv. Där man kan känna att jag är den jag är och det får vara så. Det är gott nog så.
Jag är bra på vissa saker, andra saker jag är sämre på. Lyssna nu, Mona älskling. Om man inte det med sig liksom i sig själv, då tror jag det, då är det svårt. Då blir man artist. Vid midnatt. Du behöver inte gråta mer. Du vet jag aldrig kunnat konversera. Prata skit, finns det gott om folk som kan. Öppna fönstret, släpp in lite nattluft, så du kan andas lite grann. Alltså en scen är ju en scen. Den är några, allt från en decimeter till liksom några meter högre än de som står och tittar på. Bara det är ju liksom någon sorts åtagande man gör genom att ställa sig på den där. Och varför gör man det? Varför utsätter man sig för det här? För att få bekräftelsen och få höra att man duger. Och vet du vad det jävligaste är? Det är när inte den bekräftelsen räcker till, för den gör aldrig det. Det är liksom, om 20 000 står och jublar och tycker att du är det bästa som har hänt den här stan sen skivat formbröd kom till butikerna. Det spelar ingen roll liksom. Du får ändå inte den där bekräftelsen som du är ute efter, för det bottnar i något helt annat. Som ligger någon helt annanstans i ditt liv. Någonstans där i början ligger det, va? Och det kan du inte få genom att gå på premiärer eller synas med Bindefält eller vara med i lekprogram i tv eller vinna Melodifestivalen och sånt där, va? Du får på ett helt annat vis. Som när ett sår möter ett sår. Sen stod vi plötsligt stilla mitt på spåret. En andalusisk sol steg så blek. Järnvägsungar tryckte sina näsor mot vårt fönster, pekade och skrek. Mona, du skrattade som ett barn. Du var så bra som bara du kan vara. Det är lika svårt att motstå det. Sen kan man ju fråga sig vad som händer när man kommer på det och kommer över det mest akuta, stora, svarta hålet av bekräftelselängtan. Det är inte på samma villkor då som jag fortsätter. Morgonens nåd. Ingenting, Mona älskling. Det är bara kniven som vrids om. Det finns några droppar kvar i flaskan. Säg till om du behöver dem. Man får inte blanda ihop korten, alltså. Det är, bekräftelsen är en sak. Men sen när jag nu vet vi inte om någon köper den här skivan. Men sen när han sitter och skriver och då finns ju ingen tänkt publik egentligen, va? Men det är klart att sen när skivan väl är släppt och folk tycker om det och skriver tillbaka eller ringer och berättar vad de tycker och att de har blivit berörda av det jag har gjort, då är det en ganska häftig grej. Silas ljuset stilla in. Låtar som jag har skrivit för mig själv kan beröra andra människor. Det är lite så här, lite ett mysterium ändå. Morgonens nåd. Men det där kring ens person, kring min person, det tycker inte jag är intressant egentligen. Sa han och så sitter vi här och gör en jävla film. Den var la gode. Den var jättefin. Vi kommer att lyssna. Jag tycker att skivan är så bra så att jag vill inte riskera att
de som kanske vill höra den missar att den finns. Jag vill göra den en bra start i sitt liv, den här skivan. Och därför har jag gjort en del intervjuer. Men från början var vi tänkt att vi skulle göra bara det här programmet och det skulle räcka. Vilket i och för sig är lite för mycket i alla fall. Snart kylas ljuset stilla. Alltså då vissa yrkeskategorier och det är de som syns i tv och tidningar ska vara bättre eller mer finare eller mer upphöjd än andra. Jag hajar inte den logiken. Och jag tyckte länge liksom att det jag höll på med kändes väldigt mycket som att fuska sig fram. Va? Inte något riktigt jobb. Och var det en märklig krock när folk tyckte, åh, här kommer han, fantastiskt. Och så är man en vanlig jävla shitkicker från Trollhättan. Som tycker att man lurar sig fram i livet. Natten är obarmhärtig, jag vet. Och vad drivkraften är nu, det vet jag inte riktigt. Jag känner att, ja det... Det är mitt jobb. Ja. Och så kanske jag börjar haja. Jag är ganska bra på vissa grejer. Jag är bra på att skriva texter. En viss sorts texter. Då kanske det är vettigt att ta det i bruk. Om det nu finns där. Förmågan att skriva. Vad en del tycker är bra låtar. Och vad en del tycker är bra röst. Och har en förmågan, då får jag försöka ta det i bruk. Skitbra. Klassiker. Vilken sång. Ja, det är inga defekter i sången. Ja, det är så jävla bra. Nu tar vi lunch. Fan vad kul det är när man är igång alltså, och kommer igång med det här, får in och det går bra allting och skapar det här. Det är jävligt kul alltså. Ah!